Väte är det äldsta grundämnet som finns. Och det kommer i många olika former och storlekar. Ett av dem är metalliskt väte. Det är kanske framtidens supermaterial. Forskare på Harvard University lyckades under ett experiment 2017 att skapa en metallisk form av väte. Experimentet gick dock fel och det de lyckades framställa försvann. Men vilka egenskaper har den nya formen av väte? Eller är den ens ny? Nah, ny är den ju inte. Det finns nämligen en massa flytande metalliskt väte i kärnan på Jupiter och Saturnus. Men vad kan den användas till? Ja, det kan man ju bara spekulera kring. Men forskare tror att den nya, eller ja, den är inte ny, men den metalliska formen av väte kan vara uppemot 4 gånger så effektivt som dagens raketbränsle. Är Pluto nästa mål för en sond? Eller kommer vi kunna skicka iväg mycket tyngre raketer i framtiden? Fast om den funkar för rymdraketer, borde den inte också kunna fungera i bilar eller flygplan? Ska vi kunna åka från New York till Stockholm på bara ett par timmar med enbart vatten som avgas? Kanske kan man till och med bygga själva flygplanen av metallen från världens lättaste grundämne. Kanske både och. Hur det kommer att användas kan ingen svara på idag. Men kanske går det bättre nästa gång man ska framställa lite av det i våra ögon nya varianten på det äldsta grundämnet.